Millis vägrar att vara med. Säg hej Millis. Millis! Skämt är det? Säg hej Elin. Hej. Idag hade jag tänkt att jag skulle vlogga lite. Ni har säkert sett mina andra vlogg eller vloggar. Det vet jag fortfarande inte om det blir en eller flera. Men jag har varit på Daisy Awards och sådär. Idag är vi i... Idag är vi i Täby. Elins lägenhet. Det är alltså Elin. Och ja, vad är det idag ens? Är det lördag idag? Lördag. Det är lördag idag. Och jag vloggade alltså inte någonting igår. Elin var på jobbet och jag och Millis var och shoppade. Och där är det fullt, så det blir inget mer shoppande nu. Kan jag berätta? Ja, det var väl den dåligaste frågan jag hört hela mitt liv. För att jag ska ha kaffe. Och idag kommer också Sara som är Elins BFF. Ja. Och vi vet inte riktigt när hon kommer, men hon kommer någon gång. För vi ska hänga idag, det blir jättekul. Ja, slut på meddelande. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Men ja, så är det i alla fall. Elin gör kaffe och det är gött. Vi målade naglarna igår innan vi gick och la oss. Väldigt fint så. Ja, Elin målade mina naglar så här, och det är med ja, Millis målade sina. Jag målade dina. Du målade ena handen. Okej, okay, beautiful. Men jag använder det här i alla fall, eller Elin använder det här på mig från Essie, som heter Playing Koi. Oh. Elin, oh. Och de matchar för övrigt mina pyjamasbyxor. Så, det är alltså planen, men så har vi inte. Så vi får väl se vad som händer. Gillar att klippet började med det, min varga ton. Men det här är ju jättevarmt, eller varför har jag gett mig varmt kaffe? Jag kan ju inte dricka det då. Det brukar vara godast då. Jag, mjölk i kaffe. Men jag brukar ju, hemma lägger jag ju en isbit eller tre. Ja, vill du ha det? Nej, det går bra. Skämtar du? Nej, men jag måste ju, jag är ju såhär, jag har ju, annars har jag 2 minuters window sen. Jag väntar nu 45 minuter, sen har 2 minuter på mig att dricka upp hela koppen innan det blir kallt. Så är det. Jag frågade om någon vill ha frukost, alla bara, Millis bara, jag har min frukost. Men kolla här, vad som gömmer sig i den här då. Vad i helvete är det här? Vad i helvete är det här? Millis, om jag går och spränger den här i papperskorgen, nu blir du jättearg då. Ja, då jävlar får du inte sova i sängen. Nej! Med gurkan. Med gurkan. Nej! Med gurkan. Nu är jag inne på toan lite. Jag ska bryta om lite. Millis skickade iväg Elin och köpa Celsius för att hon är en latbisch. Så jag ska smörja mig lite nu. Jag har med mig, det här är våran hudvårds... Ja. Kaoset. Alltså kolla den här. Den här vann ju jag på Daisy Expo. Men nej. På Daisy Awards. Men hör ni? Åh, i helvete. Jag ska använda den igen strax. Men alltså den är. Det är så mycket part. Det är alltså en Philips. Jag vet inte. Sonicare. En tandborste alltså. Och den använde jag igår kväll. Lite. Det blir kul tror jag att använda. Men jag ska smörja ansiktet lite nu. Åh. Släpp ut håret lite, kanske fixa. Sara kommer om kanske typ en timme. Och då tror jag att vi ska gå direkt till Täby centrum och köpa lite saker som vi glömde igår och till ikväll. Så jag tror att det blir bra. Nu, smörj. Ja, det fick jag. Vad är det ni gör? Det ser ut som att Elin sitter och tar på sin pung med som Kara gör nu, vet, så här. Det ser ut så. Ja, jag håller helt med. Vad gör du, Millis? Fyller mina nare. Har du fått din second breakfast nu? Ja. Vilka gillar min tröja? Inte du kan, du har inte ett skit att komma med, du har inte. Jag gillar vännetröjan bättre. Ja, det gör jag med. Vad har hänt i det här rummet egentligen? Ja, det undrar jag också. Ni vet, vi har pratat lite i vloggen om att jag har hämtat hem lite grejer. Det här är bara den sidan av resväskan med arbetsprover. Mm. Här är Bianca Ingrosso. Wow, vi är kompis med Bianca Ingrosso. Wow. Nu sitter vi och tittar på Jacqueline Hill. Millis är ju, hon har, alltså... Kolla bara här. Hur fan låser man upp den här? Åh oh, nej. Ja, där är hon. Kolla, till och med så jävla illa är det. Hur känner du för Jacqueline Hill nu för tiden, Elin? Not so much.
Mm. Inte jag heller. Väldigt neutral. Jag reger inte längre. Hon får ju step up the game. Hon försvann ju bara. En video i månaden och varje gång börjar videon med I'm so sorry. Get it again. Vill du kom nu? Elin. Åh, vad mysigt det här var. Ja, jättemysigt. Där är Sara. Jag älskar att vi inte ens reser oss. Vi bara hänger över kanten. Welcome. Hur kackligt kan det bli när fyra tjejer hänger? What? Pretty. Jag fick ett. Pretty kackligt, om man får säga så. Aj, pretty kackligt. Vad ska vi göra nu? Shoppa! Teppan! Jag sa ju precis till min väska att jag inte behövde shoppa någon mer. Behöver en annan sak. Men behöver väskan bestämma? Ja, hur? Tydligen. Nej. Någon måste ju bestämma. Det går ju alltid att ha fler påsar. Ja, det går att köpa en till väska. Men har ju en ryggsäck också som är helt tom, ser jag. Ja. Det kommer att bli. Ja, det får väl bli så då. Ja, det tror jag. Ja, då. Har du ont i tårna? Nu ska vi gå in. Jag har ingen jacka på mig för vi ska verkligen in där. Så långt ska vi gå. Elin bor i det huset här borta. Så det är väldigt långt bort. Ja, men jag pekar inte specifikt vart du bor. Så det är lugnt. Så nu ska vi in på Täby. Vad ska vi gå först? TGR kanske? Ingen svar. TGR eller normal? Genom Lindex. Genom Lindex. Alla svar är genom Lindex. Nu är vi på TGR. Hur uttråkad är du, Elin? Jag kan inte svara på det. Jag har hittat ett mobilställ som jag kan ha när jag lajvis. Åh, fy fan vad bra. Ja. Så mycket bra. Potpourri. Potpourri. Oh my god. Dried flowers. Jo, jag äter dem. Symbolen var till. Potpourri. Ja. Millis, vad ska du köpa idag? Vad ska du göra med dem? Vi ska dricka sprit. Så nöjd. Så jävla nöjd. Vi tittar också på stringy straws. Stringy straws. Men de är lite för stringy. Hon vill ha lite mindre strings på sina strings. Nu ska vi gå in på Taco Bar. Äta lite lunch. Är du hungrig, Sara? Nej, jag är inte det. Jag är jättehungrig. Elin är jättehungrig. Var har menyn då? Här. Nu sitter vi på Taco Bar. Är ni nöjda med era val? Ja då. Vad valde ni för något? Lattie Deluxe. Vem sa det? Nej. Okej. Ja, tack. Nu hänger jag med. Det går bra nu. Men vad valde ni för någonting? Lattie Deluxe tror jag. Jag vet inte. Jaha, jag ångrar mig. Fast inte en gram nu. Utan en regular. Samma här. Nej, inte grande. Bra, jag tog också grande. Jag tog soft tacos. Med spicy habanero och apple chipotle. Nej, jag åkte om. Hörs att du äter här ofta? Ja. Jag känner redan nu att jag salsar på kinden. Men jag kan inte bry mig mindre. Nam. Millie stod en grand av någon oförklarlig anledning. Det här är liksom en normal. Men jag visste inte hur stor den var. Det var ju 10 spänn skillnad. Alltså, du dör inte, Millie. Millie tar mig på rumpan. Ja, du har en fin rumpa. Ja, tack. Nu är vi på H&M. Vi har ätit. Vi är så mätta. Rulla fram. De springer framför. Här är det sminkigt, går jag. Jag har inget smink. Har du något smink, Willis? Nej, alldeles lite. Ja. Oj, jävlar. Det här fattar ju på sig. Det här är ju bara ren. Ja, men. Behövde inte gå till ren, bubbis. De har mer smink där uppe, tror jag. Men det här var ju lite. Här är de här nya parfymerna som Angelica pratar mycket om. Det var någon som hon sa luktade så himla gott. Jag kommer inte ihåg vilken det är. Men någon av dem är det. Det brukar ligga långt. Parfym som parfym, så. Ja. Berätta en gång till vad klockan var. 5:02. 5:02. Nu har vi handlat lite på H&M. Till Sephora igen. Ska vi till Sephora igen? Ja. Nej.
Jag sa precis att nu är det helt slutshoppat. Jag handlade några grejer på H&M som jag kan visa sen, som jag tror att ni kommer tycka är en skitrolig video. Ja. Alltså jag tror faktiskt det. Det tror jag också. H&M har ganska bra grejer och det är alltid kul när de släpper saker som inte de har haft innan. Nu ska vi dit in tydligen. Vi bor här. Vi har varit här nu en gång om dagen, hörni, sen vi kom. Nu springer de. Det finns ingen stopp på dem. Bye! Men alltså, kolla hur det lyser på min hud. It's made for me. Det här är 4 stycken galna i hourglass. Jag tycker att mina vänner ska köpa den här till mig, men de vill inte vara mina vänner. Men okej, men jag köpte den till dig. Köper du den till mig? Ja, men det känns ju fair. Aha, jag känner ändå en 100. Men då kan jag kräva något mer. Oj då. That's not how it works. That's not how any of this works. Men om Fredrik någon som vill köpa en present till mig snart, då vet ni. Ja, okej. Är du Fredrik? Blink, blink. Let her go. Ever let it. I already have this. För er som känner mig vet att Bachelorette från Kat Von D är mitt Holy Grail läppstift. Använt upp flera tuber. Och det är den här högra utav de här swatchesarna. Och jag använder inte Kat Von D längre av saker vi har pratat om innan. Och det här har jag sett från Marc Jacobs, ett utav deras stick. Den här heter Flaming On? Nej. Framboise tror jag. Framboise. Oklart. Men alltså, ser ni vad lika den är? Det är lite olika finish, men det är själva färgen i sig. Jag skulle inte köpa någon mer nu, så det får inte bli det. Men jävla vad lik den är. My god. Nej. Jag gillar att titta på dig, vännen. Grr. Det är bra, där på tvn är jag. Ja, eller hur? Famous! Prio liksom. Man ska ju ha det som man har, ser värma som hjärtat här. Ja. Nu kommer vi precis tillbaka till Elis lägenhet. Vi ska ta lite lugnt nu. Before the party starts. Nu har vi varit på alkoholhörnan av världen. Japp. Är du död, Elin? Ja, det är jag med. Vill du hålla? Berätta för min vlogg. Popsocket! Popsocket till Elin, Sanda. Vet du inte vad en popsocket är? Som Nugget kan live varje dag. Varje dag, ja. Visst. Beerpongspel. Köpte du det? Ja, Millis, jag tvingade Millis göra det. Vänta. Jaha. Elin, hålla vidare. Det är 2 stycken face sticks, en i en kontofärg och en i min färg. Och en blush stick som jag ska testa i en video till er. Och sen då. Och, just det. L'Oreal's nya concealer som tydligen ska vara en dupe på Tarte Shape Tape. Den såg väldigt täckande ut. Ja, faktiskt. När vi swatchade den. Verkligen. Såna här straws som är i metall. Och inte, alltså, de är inte i plast. Svinnet, hållbarhet, allt det där. Var slut? Nu är slut. Sara, vad har du köpt? En skjorta. En skjorta. En skjorta. En skjorta. Väldigt fint. Jobbet går först. Ja. Ah. Millis. Oj. Ah? Hej, bubbi. Oj, jag ser som ett troll. Ja, troll. Pentroll. Ja. Du behöver en sax, bubbis. Sätt den nu på rätt ställe. Ja, exakt. Vad du känner själv. Ja. Tar du mycket selfies och sätter den långt ner så du kan hålla i den när du tar selfies. Ja, visst. Jaha, blir det permanent? Ja, det. Nej, det står att den ska vara remote. Okej, okay. min den som jag, det är sån här. Vi har fått den ifrån Feline Lashes. Ja. Den tror, är så här, det är som ett klister typ, på skalet ja. Liksom. Den här står det liksom movable. Mm. Ja, spännande. Är amazing box. Men du har inte magnetisk skal. Det kan ju vara, jo, men då lägger man magneten innanför skalet. Ooh, och sen ska man flytta magneten. Ja, det kan vara så. Det hade Fredrik innan, vet jag. Så nu ska vi i alla fall ta det lugnt innan partyt börjar. Och sminkis och så. Supa, supa. Millis vill supa, du vet, i Norrland så vet de inget bättre. De har inget mer att göra där uppe. Nej. Så, där suger man snopp och... Jag tänkte precis säga. Och super. Gärna samtidigt. Men gud, ofta det står att det är för iPhone X och iPhone 8. Va? Screw you, bitch. Ja. Jag har iPhone 8. Jag har ingen iPhone längre. Nej, Apple suttar. Jag bytte ju då förra julen. Ja, men sätta fast den här så kan man ta på golvet. Det luktar jätteäckligt. Nu sitter vi och sminkis. Bästa dagen. Wee! Jag har satt på med mina bryr redan. Det här är våran uppsjö utan smink. Och alla bara, vi har inte med så mycket för alla andra har så mycket med sig. Jag har inte men... plockat fram inte än. Nej. Jag har allt mitt nerpackat också faktiskt. Jag bara borstar fram. Och så sitter vi och dricker lite blandad kompott. Öl, dricker du? Nej, cider. Alla dricker cider eller ginger joe. Det går bra. Det är väl saft, säger Millis. Ginger beer. Norrländsk saft. Smaka på den här. Norrländsk saft. Var det gott?
Fin vägg. Minne där. Bra. Det gillar inte. Det gillar Fredrik. Mm. Nu har jag börjat sminka mig. Alltså jag fick den här utav Angelica. Ni vet Angelica, alltså Angelica Nyquist. Och det här är en Ofra palett med deras singelskuggor. Och den här blåa som är, kolla hur den blev på ögat. Jag vet inte Angelica om du inte tyckte om den här eller om du helt enkelt inte, alltså, helt sjuk. Ja men alltså att du inte ville ha den bara. Men motherfucker vad blå den var. I'm a love day. That's sick. Yeah. Beautiful. That's sick. Nu har jag lagt på lite ögonskugga, jag är inte klar. Gud vad trashigt det ser ut i vloggkameran när vi ser på oss. Ser ut som jävla 80-tals hora. Ska lägga rouge nu så här. Jag kan joina. Ja, vi ser på oss. Nu är tjejerna igång. Hur känns det? Millie är knappt igång. Men jo, jag har gjort ett all bas nästan. Jag känner ju bara att it's only going down from here. Oj då. Vad läser du med Elin? Ja, men du har lilla maskar nu. That's mine. Jag har ju börjat om igång så att... Ja men Elin kände att hon ville liksom alltså varva oss. Ja. Elin ville visa att hon klarar av att klara det här två gånger. Ja, men inte gör det. Det är fan standard alltså. Ha, nu ska Millie köra musiken så då får jag väl döda er då. Bye. Bye. Hej Elin. Hej. Hur mår du? Jo då, jag mår bra. Går det bra? Ja. Vi är en bit in som ni ser, inte riktigt färdiga. Tjejerna sitter fortfarande där. Vi har beställt online pizza nu. Mm. Första gången för mig. Se om de hittar hit. Hem och hitta hit, alltså det är inte så svårt. Du bor ju som sagt i Täby centrum typ. Men vi har beställt det i alla fall nu. Och den kommer om 1,5 timme. Hemma hade vi fått mat en gång på den tiden. Millis hade fått mat 0 gånger i Umeå. Ja. Ja. Nu är vi igång. Åh, du får highlight på dig. Är det Make Up Forever? Oh. Säg att everybody needs it in their life. Jag har inte så mycket för Make Up Forever. Jag har också alldeles för lite faktiskt. Jag har bara en grej tror jag. Jag har deras brow och aqua brow. Gud, jag vet inte om jag äger något idag. Alltså jag har ägt några saker, jag testat en foundation och så. Men den är slut. Jag tror inte jag har någonting annat. Jo, HD-pudret har jag. Som inte jag tycker är superbra, men alltså inte dåligt men inte superbra. Nej. Nu ska jag fortsätta. Jag har liksom sagt, jag har testat den här. Jag vet inte om jag sa det till vloggen innan, men jag har testat Griffin Primer från CoverFX. Och nu känns den lite bättre när jag har suttit på en stund. Får se, nu ska jag lappa på lite. Nej, jag ska göra det nu. Hur går det Elin? Gillar du inte din Sigma-borste? Nej. Är du på kokain? It's beautiful. Elin, vi ska dricka alkohol ikväll, inte ta kokain. Nu vet du vad. Så gör du det nu. Too late. Du måste ju förvänta och styra tidigare. Vad tycker du om dessutom skriva från Huda Beauty? Åh, så jävla fabulous. Jag sa det till tjejerna innan ju att jag köper inte längre Huda Beauty. Men dessutom är ju verkligen min favoritformula på ögonskuggor. Ja, vad tycker Sara om Huda Beauty då? Nej men alltså jag är ju redan övertygad. Ja. Nu är hem till mig. Vill du visa den för min lilla vlogg? Det är alltså den här hon menar damen. Så fin. Just det. Och så ser den ut så här. Och så vi försöker att inte blända er med beautiful. Men jag är i alla fall, oj. Jag har ju i alla fall sparat dessertasken från Huda. För att jag har ändå lagt mina fett dyra pengar på den. Den är ju inte billig. Jag kan ta den här. Den är här, nej vet fan, här ställer jag Paris Berlin. Tack. Så är det. Och nu håller jag på att testa det här som de här tre damerna rivar om. Det här är Laura Mercier Candle Glow Sheer Perfecting Powder. Och first impression är very good. Och min spas. Det här är min bis. Chirre. Är det min? Vad tror du nu? Det är min borste. Okej. Jag litar inte på Millie så att hon inte ska sno mina borstar. Jag har mina. Elin försökte ta mina ena maskapalett innan så. Ouch. Jag är den enda som inte skär. Det vet jag. Det får vi se imorgon. Imorgon hittar du inte hälften. Ja, antagligen. Men jag kanske inte tar sminket, jag kanske tar... Men vi kommer ju bara hjälpa Maggie så hon inte kommer på plats med att det är vetväska i alla fall. Okej. Okay. Whatever floats your boat. Floats your boat. Ja. Jag glömde det. Vilken boat då?
Jag skyller på spriten. Nu ska damerna få smaka detta. Har ni druckit den innan? Nej. Nej. Det här är en sån här lättdrucken shot då. Det är surfisk cola. Mycket bra. Surfisk. Surfisk. Låt inte. Nej. Så, och vi har de här söta små kapsen. So cute. Cheers. Och Sara väntar lite till efter maten sen. Bra. Bra beslut ändå, Vigga. Ska vi köra då? Mm. Elin? 1, 2, 3. Nej, vi måste sjunga något. Jag kan väl... Jag är det någon shotlåt som vi kan allihopa eller? Förutom hela vår eller? Ja, men jag tänkte, vi har ju varit studenter i alla fall. Jag tänkte att vi borde kunna något. Det är klart vi kan lite grann. Och akta naglarna rakt i pärmen bara. Hoppla hoppla. Nej, men okej. Vad tänker vi på den? Det är för länge sedan jag pluggade. Bli inte arga på mig, mina studentkompisar. Nej, men vi kan sjunga senare. Ja. Vi kör skål. Nej. Vänta, jag måste bara komma på den går. Vända. Oh, jo, hur gick skeppet Vasa åt helvete? Botten upp! Får inte skratta! Nej. Max en 4 var det. Ja. Det var inte en 5. Jag utgick ju från storleken på muggen. Inte ja, nej, men jag förstår. Men jag kände i munnen om det var en 4 eller 6. En 6 är alltså mycket den måste jag dela av. Nej, det måste inte jag. Det är bara loops. Liten mun, vet du. Ja, men sen. Nu har jag gjort klart mitt smink. Jag har, om ni undrar, några svarta prickar här som jag ska ta bort sen. De ska bara få torka helt. Vi har också ätit förresten. Millis, vi loggade ju lite. Men jag har Fenty's gloss på mig. Det här är inte det som jag har köpt. För jag har köpt Diamond Milk. Utan det här är the original gloss på. Men det ser jättefint ut. Lite mörkt på mig. Jag har också en ganska mörk bas. Om ni ser det så är det medvetet. Jag så. Men nu ska jag göra ordning håret lite. Jag ska bara fransar på Sara. Och lite sen är vi färdiga typ. De börjar också bli färdiga. Så det blir bra. Jag tvättade håret igår, men det har redan blivit lite flottigt. Jag tror jag var lite dålig på att skölja ut hårmasken. Så att jag ska lägga lite hårburr. Kolla här, ligger mina bebs. Åh, vad fint. Ja, men tack. Era vanliga mobiler. Ja. Hej mina tjejer, kom Elis. Åh. Ja. Har ni det bra? Har ni det bra? Ja, ja. Bästa dagen. Jag har precis opererat Millisens snageltråd. Älskar du mig mer eller mindre för det, Millis? Inga kommentarer. Hur behöver jag ladda batteriet? Jag bytte ju precis, jag kanske bytte till det gamla batteriet som var dåligt. Vi har tagit lite sån här Instax. Nej, vad heter de? Instax. Polaroidbilder. Åh, beautiful. Gillar att jag ser mest tärn ut. Jag gillar att jag sitter här. Ja, faktiskt. Men den högra tissen är den bra tissen. Ja, det är den jag har på. Ja, bra. Det är den dag som kudde. Nu ska vi spela och shotta. Fulaste minen på 3. 1, 2, 3. Aj. Ögon. Aj, jag kände bara för den. Nu ska Sara gå. Bubbis. Alla börjar böla. Nej, men jag gör ju det snart så att jag måste göra på mig. Gör inte det. Ja, men ni är ju inte här. Vi hörs gumman. Vi kör en Skype sesh i helg i veckan. Nu får hon gå så att hon inte missar tåget. Ja, men jag har ju massa kompisar. Ja, hitta massa kompisar. Vi hörs. Hej då Sara. Vinka till min vlogg. Hej då. Ja. You will be famous now. Hund. Hund. Men du är dina jävla hundar. Du. Tänk om det hade varit en katt. Så knäppar den här nu. Ja, men gör det. Nu är klockan mitt i natten. Vi har tvättat av i sminket. Mille sitter där. Elin är inne på toan. Nu avslutar jag för idag. Men vi återkommer lite imorgon.